ska vi få träffa skådespelerskan Malin Arvidsson. Hon är just nu aktuell som Kerstin Holm i Arne Dahl-serien som drar miljonpublik. Innan vi träffar henne ska ni få se henne i action som Kerstin Holm. Chavez. Ja. Hej. Du, har vi kvar den här Dark Hearts-utredningen? Eller har den nått ner i källaren, eller? Borde jag ha koll på det? Jag vet inte. Jo, men jag tror det är kvar. Hur så? Kom in och stäng dörren. Kommer du ihåg de här tjejerna som försvann i våras? Sofia Berglund från Fagersta. Ja, precis. Hon dog väl i en bilolycka någonstans i... Gent, Belgien. Men det klarlagdes väl aldrig? Nej. Stulen bil, föraren smet från platsen. Det kan ha varit mord. Ja, välkommen säger jag till Malin, eller ska jag säga, nu ska jag se, Malin Kristina Edla Sofia Göstas dotter Arvidsson. Det låter som så här Pippi Långstrump-namn, eller hur? Jag har kört på alla många namn. Men du vet, ja, men du är stark som Pippi också, för jag vet att du tränar mycket. Ja, det stämmer. Vi har en bild på din tränare här som är en Hollywoodstjärna. Dragomir, eller Gago som han kallas också. Exakt. Mm. Vad tränar ni för något? Alltså, vi tränar ju en blandning av gymnastik, boxning, kampsport. Han har ju utvecklat en helt egen träning som heter extreme training, som är helt galen. Började du med det inför den här rollen? Ja, faktiskt. Ja. Det blev en sån här liksom... Jag ville göra Kerstin Holm 2.0 och var bara, okej. Hur kontrollerar hon sig själv och sitt liv? Det hon inte kan kontrollera kan hon inte kontrollera. Men vad kan hon kontrollera? Jo, sin kropp. Så då var det en ingång liksom, att hitta. Och vad har det betytt? Tränade du någonting innan eller var det liksom rollen alltså, som fick igång dig? Jag har ju alltid tränat och hållit mig liksom igång och sådär. Men just med den här typen av träning, nej. Det var första gången. Och det var helt fantastiskt. Det är verkligen, det blev som en sån här... För jag hatar att bara lyfta tyngder. Jag tycker det är så tråkigt. Det måste vara kul, det måste vara vackert. Jag är lite sådär sucker för skönhet. Så det måste ändå vara, och så liksom ska det vara fruktansvärt jobbigt. Så att det här var perfekt. Det passade perfekt. Ja, det var perfekt. Så har du förberett dig fysiskt. Men psykiskt då, hur har du förberett dig för den här rollen som Kerstin Holm? Alltså, det finns så många olika sätt att förbereda sig på något sätt. Men dels jag, det är väldigt olika hur man vill göra när man ska göra också en adaption av en bok. Jag har valt att läsa böckerna. Jag har valt att liksom på något sätt äta upp henne den vägen liksom, och se vad det blir. Och ha mig själv som något slags filter till vad blir kvar. Mm. Hur nära ligger hon dig då som karaktär? Alltså, både väldigt nära och också väldigt långt ifrån. Mm. Det är på något sätt som att hon är ju liksom, jag gör ju henne till mig, fast hon är ju kanske mycket mer lila och jag är mer orange liksom. Mm. Så det är väldigt så där, det är svårt att säga, men hon är inte jag, absolut inte. Nej. Jag. Men finns det någonting som har inspirerat dig från karaktären som du nästan har liksom anammat i ditt eget privata liv? Ja. Intressant fråga. Ja, men som du känner att ja, men du har blivit lika tuff som henne eller stark, eller du har blivit någonting som du känner från karaktären. Ja, men lättare att sätta sina gränser på något sätt. Ja. Mm. Att våga liksom våga det. Mm. Åtminstone göra försök till att liksom, man behöver inte alltid ha alla svar, utan man kan också bara peka med hela handen och få saker och ting gjort. Mm. Ja. Du hade ju en, det var ju en provfilmning inför den här rollen. Ja. Och du ombads att plocka fram någon känslig sida. Just det. Ja, och då jobbade du lite med egna erfarenheter. Ja. Kan du berätta om det? Ja, det var faktiskt väldigt intressant. Det var så där, jag höll på att provfilma det. Jag tror vi höll på i 4 månader. Det var helt galet. Ja, varför så länge? Ja, viktig roll. Alltså det är många producenter som skulle säga ja. Det var ju liksom x antal människor och alla måste säga ja. Oh, från olika länder. Ja, men du vet, det är världens. Och så är det ett jättepussel. För det var ju inte bara en karaktär, utan det är en hel grupp som verkligen ska liksom sättas ihop. Men så har vi höll på där liksom och greja och dona i flera månader. Och regissören var jättenoga och väldigt utförlig i allting. Och till slut så var jag bara, nu släpper jag rollen. Nu får jag bara köra. Jag får så mycket erfarenhet av att bara provfilma, så nu kör jag på. Och till slut så var han så här, vi vill se någon känslig sida av dig. Vi vill se, liksom, kan du plocka fram, vi vill att du öppnar dig för den här karaktären Paul Hjelm. Mm.
Och då hade jag inte läst hela manus, jag hade inte läst böckerna, men jag kände instinktivt att nej, hon skulle inte göra det. Men så fick jag bara en sån här snilleblixt att jag var så här, nej men hon skulle inte öppna sig för någon av sina kollegor. Men den hon skulle kunna öppna sig för, det är så här, sa jag bara. Så sa jag, skulle jag kunna få ta kameran? Mm. Jag ställer upp den och är bara så här, jag öppnar mig för min son. För hon har då adopterat bort sin son. Mm. Och sen så var hon så här, så var hon så här, säger jag, fast det var jag. Mm. Så sa jag så här, ja men den hon skulle kunna öppna sig för, det är kameran. Så att hon ska nu spela in ett band, sig själv, och förklara för sin son varför hon var tvungen att göra det här. Oj. Valet. Mm. Så utan, jag hade ingen text, jag hade inte förberett, det var bara helt så här från bara ingenstans. Det är så här vi ska göra. Så då ställde jag upp det och sen så började jag bara prata utifrån henne då. Mm. Och så höll jag på i säkert, jag menar för mig kändes det som flera minuter. Och till slut så kände jag bara, men nu kan jag inte fortsätta längre. Liksom, mm. Det är så här, regissören sitter, jag kommer ihåg att han satt på sina händer så här, satt och tittade bara. Mm. Och till slut var jag så här, ska jag fortsätta eller är jag klar? Liksom, vad vill ni? Och då sa han bara, så han bara tittade och sa så här, hur gör du det där? Vad gör du? Mm. Och då var jag så här, ja jag vet inte. Men då kände jag också så här, ja, jag vet. Jag borde vet, men inte vet. Liksom. Jag bara kände att det var det som var rätt för henne. Mm. Men vad hämtade du då de känslorna ifrån? Alltså det finns ju någonting i hennes, alltså där så var ju direkt liksom att det finns en ingång i henne eftersom att hon har valt att adoptera bort sin son och jag är adopterad. Så från där El Salvador. Ja, exakt. Mm. Exakt. Så där så fanns det verkligen en ingång, fast det var ju liksom, det är ju inte samma sak, men det är ändå ungefär, så det är lite som en rollkaraktär, att det är en själv men ändå inte liksom. Men är det något som du har funderat mycket över, din egen adoption? Att du blev bortadopterad. Ja, det är så himla spännande, för det är så olika för olika människor. Och jag har tänkt på det, absolut. Mm. Och är nyfiken. Jag är väl en nyfiken natur, liksom. Mm. Men på senare år så har jag tänkt så här, ja, det finns ju ett sånt där uttryck på engelska. Be careful what you wish for, you might get it. Alltså det är så här, ja, ett tag så var jag väldigt inställd på, jag vill hitta, jag vill liksom se vilka är mina biologiska föräldrar, hur ser de ut, har jag några syskon? Men samtidigt så vet man ju aldrig vad man kommer om man letar. Så du har släppt den idén att hitta dina rötter? Stor fråga. Mm. Hitta sina rötter kan ju vara så mycket mer än att bara hitta sina biologiska föräldrar. Mm. Det kan ju också vara att åka dit och träffa dofterna, kulturen, landet. Alltså det är nog snarare där jag befinner mig. Jag hyser nog inte så mycket hopp om att kanske hitta mina biologiska föräldrar. Nej. Du har försökt och inte... Alltså jag har både försökt och inte försökt. Mm. När jag pratar med mina föräldrar som jag kallar för mina föräldrar idag och är så här, ja men jag... Och det var någon gång som jag var så här, ja men jag tycker inte ni har hjälpt mig nog. Och de var så här, Malin, vi har gjort allt för att du ska kunna göra det. Mm. Det är du som inte har liksom valt och tagit tag i dig själv. Och då var jag så här, ja, det är sant. Och då börjar man liksom tänka, varför har jag inte gjort det? Varför har jag inte tagit de där stegen på något sätt? Mm. Så det finns ju någonting i... Du kanske gör det ändå, eller så kanske du inte gör det. Ja, exakt. Och nu har jag reser till El Salvador, har du varit där? Nej, jag har inte det. Det är så hemskt. Jag vill verkligen det. Du vill? Ja, ja. Jättemycket. Men jag har haft så fullt upp här och jag har fått ett eget barn. Och liksom det på något sätt, då är man så fokuserad. Ja, vi har en bild på ditt. Ni är så otroligt lika från det att du var barn. Vi kan titta på... Ja, vi har en bildserie här. Här är din... Det är min farmor. Det är din farmor och där är pappa. Ja. Du är... Du är så otroligt söt på den här bilden. Mamma. Och där är mamma. Ja, hatte på sned. Och där ser vi också, för där är din dotter som står i mitten, eller hur? Mm. Ni är väldigt lika. Med tanke på den bilden man såg på dig i den åldern. Ja, men vi är det faktiskt. Du har haft en himla fin uppväxt där. Ja, verkligen. Det är inte, kanske inte alla som har. Jag har ju ingen annan att jämföra med mig, liksom, men jag är tacksam, verkligen. Ja. Ja, det är så härligt att du är här, tycker jag, Malin. Nu får vi in lite mat här. Hur läget? Jo. Okej, när du kommer med broccoli så blir jag glad. Oj, vad gillar du broccoli? Jag älskar broccoli. Vilken himla tur. Här har jag, du, Agneta inte gillar något jag lagar. Jo, det gör jag mesta, visst. Nu ska vi inte vara såna. Och världens bästa servitör ju. Snyggt dessutom. Okej, broccoli på två sätt. Rostad med blåmögelost, hasselnötter och soppan.